Tjena och välkomna till ännu en Let's Play del av Super Mario Sunshine. I detta avsnittet så kommer vi att börja med Blue Coins i Bianco Hills. Så tar vi episod 8 eftersom att det är där alla Blue Coins finns faktiskt. Så vi kör bara igång. I varenda avsnitt nu kommer jag att köra Blue Coins och i slutet av den här avsnitt kommer det vara speed up på 100 coins med någon rolig musik eller någonting i bakgrunden. Slipper ni se mig eller slipper ni se att jag håller på och lite efter 100 coins hela tiden, för det kommer bara ta en massa tid. Och så jag kör bara blue coins, kommer jag klippa i varenda så här, eller kommer klippa mellan blue coins. Så här är vårt första blue coin under vattnet som gömmer sig lite så här sneaky peaky. Och så bakom det här huset så finns det en liten blue coin som ett M som bara står där och flinar. Om vi sprutar på den här runda ringen så kommer det blue coin på andra sidan vägen. Så Mario, spring som vinden, så hämtar vi blue coinet. Jag tror blue coin, där är det, kom igen. Yes. Och så gör vi exakt likadant, fast på andra sidan. Och där ploppar bluecoinet upp, så springer vi som fan dit. Kom igen. Yes, där fick vi. Och så andra sidan finns det ett till bluecoin. Ett M som står där och, nej men hej, dö med dig. Ett M som är jättefint här och om vi sprutar på det lite så kommer ett blue coin. Och som vi går upp på det här huset här uppe så finns det lite fina balkong, en fin balkong här. Om vi sprutar lite på balkongen så ska det komma blue coin. Och där ploppar blue coinet upp i Marios arsle. Om vi springer hit bort till den här äckliga gubben som är jätteler och smutsig. Han vill nog lite hjälp med tvättande, så jag får tvätta lite dig så att du blir ren och fin och vad glad du blir. Fin mustasch du har också. Så om vi får, kan vi få någonting? Alltså jag tvättar ju dig, jag borde ju få något. Men tack så mycket, jag fick ju ett blue coin. Tack så mycket. Här i närheten också finns det också ett blue coin. Det blåa myntet finns här. Vi bara sprutar på den här vindtorken. Och där ploppar blue coinet upp. Och så tack så mycket. Om vi kollar under oss här så finns det också ett liten smutsig gammal gubbe som är en fin hatt. Så vad får jag av dig då? Jag hoppas också att jag får ett blue coin, då blir jag riktigt glad. Nej men tack så mycket. Du är riktigt snäll du. Och så finns ett X här också. Så sprutar vi på X:et och blå myntet kommer på andra sidan, så vi får skynda oss. Och så ser man ingenting. Det är bra. Du kommer inte att hinna heller. Eller? Yes, vi hann precis. Nu gör vi exakt likadant och vi behöver vatten sen. Och där står den fina gubben också som fick vårt blå mynt ur honom. Han står där och... Oh, jag kommer inte så upp här ju. Jag tror vi får göra om det här. Så där, nu kommer den tillbaks äntligen. Och så försöker jag hämta det här blue coinet på den här sidan nu. Så, hopp! Tack så mycket. Och så, hopp! Vilket stort frågetecken. Det är den här gubben som är där. Där är du, lilla gubbstrutt. Och så finns det ett blått mynt här uppe. I den här fina pelaren. Flera pelare är det. Så vi går upp hit och här får vi blåa mynt. Det finns också ett blått mynt i närheten här. Vi måste över till andra sidan. Så vi sprutar på de här molnen som blir stora som en pannkaka. Och så springer vi till den här sidan. Och här finns det också ett blått mynt. Men ni kanske undrar, var fan ligger blått myntet? Jo, det är bara att spruta lite på toppen av det här berget. Så kommer blått myntet fram helt enkelt. Om vi kollar lite ut här så finns det blått mynt uppe i luften. Så vi försöker använda Marios cirkuskonster och försöker ta det blå myntet där. Och så, jajamän. Och om vi fortsätter hitåt så finns det ett blått mynt till i den här fina höjden, eller byggnaden. Så Mario, ge mig det. Tack så mycket. Whoop. Och så ett blått mynt
i den här stället också. Så, hopp! Tack så mycket. Nu ska vi testa Marius hoppkonster och försöka ta det blå myntet andra sidan häcken, kan man säga. Så vi försöker Mario. Klara Mario det. Klara Mario det. Klara Mario det. Klara det. Oh yeah, Mario klarade det som en dans. Och tack för det blå myntet som står här och solar i den här fina klippan. Och om vi går på den här fina linan som cirkusgubbarna brukar göra. Så om ni ser lite där i botten så finns det en litet blått mynt där som speglar sig. Så för att få det blå myntet ska vi hoppa upp här. Och ska Mario försöka klättra sig upp här, och det klarar han. Och där finns ett till blått mynt. Och ett till blått mynt ligger här borta i den här palmerna, där palmerna bor. Så hoppar vi över hit. Och så sprutar lite på den här palmen, så kommer det komma ett blått mynt upp igen. Yay! Och här kommer en till liten miniboss, och så där ploppar visst ett blått mynt så snabbt. Jag var inte ens beredd på det där. Och nu ska Mar försöka använda sina cirkuskonster igen. Eftersom att det finns ett blått mynt uppe i de här fina ställena. Och så, det var på håret att man ramlade ner där. Men här finns blå myntet som ligger här och solar. Men om vi hoppar ner dit till väderkvarnen finns ett M som ni ser. Så vi hoppar med Marios hoppskills och flyger ner till M:et och sprutar lite. Yay! Nu ska vi upp hit till väderkvarnen och det är en blomma som är längst uppe. Hur kan en blomma växa på taket? Det är lite skumt, va? Det är ju ingen jord här eller någonting. Men vi sprutar på den och den får ett fint bad. Och så hoppar vi på den. Nej, det här går inte så bra. Men vi hoppar en gång till. Och nähe. Vill du dö eller? Vill du dö? Så, här får vi blåa myntet. Och nu ska Mario ta en suicide här. Han ska här hoppa ner till den här, den lilla plattformen. För att där nere finns också ett blått mynt. Så vi ska se om vi klarar det. Och jajamän. Precis som förra sån här plattform så är det bara att spruta på toppen. Så kommer ett blått mynt. Yay! Och under vattnet här som ni ser så finns det ett blått mynt som gömmer sig där nere. Så vi hoppar ner. Mario får använda sina dykskills och den här kameran. Men vad vill kameran? Och så hoppar vi ner och Mario dyker i himlen. Och så tar vi blåa myntet här borta. Eller här nere. Och nu ska Mario åka lite båt med ett litet blad. Tjalalalalala. Tjalalalalala. Under oss så finns det ett blått mynt igen. Det finns två blåa mynt i vattnet. Nej, tre förresten. Vi tog ju ett blått mynt från början också. Men vi har tre blåa mynt kvar. Och var kan de vara någonstans? Och där borta är lilla Yoshi som vill ha en ananas. Och jag har en ananas. Så Yoshi, vi behöver Yoshi nu. För vi har tre mynt kvar och med de tre mynten behöver vi en liten Yoshi till. Så, let's go! Det tredje sista blåa myntet är här vid den här fjärilen. Och Yoshi måste äta upp den. Så Yoshi, käka upp fjärilen och så får vi vårt tredje sista blåa mynt. Och vår näst sista blåa mynt ligger här vid den här fula, men den här fula bihålan. Så vi ska försöka spruta på den här så gott som det går. Och som om inte Mario slutar hoppa ut från den här skiten. Men snälla någon, kom igen. Du kan klara det. Spruta. Oh my god. Men snälla. Sluta. Om vi sprutar härifrån då. Ja, det är de bihålorna som... Åh! Ah, fan. Käka upp dem där då. Kan vi skjuta härifrån? Ja, det går. Så vi försöker spruta på den här biskiten. Så att vi får ett blått mynt.
Och så skjuter vi sönder de här. Eller, snälla. Åh, vad jobbigt det här är. Käka upp dem. Käka upp dem. Kom igen, Yoshi, du kan klara det. En till. Yes, och där får vi näst sista blåa mynt. Ursäkta, jag sa lite fel här. De tre sista mynten ska man inte använda Yoshi till, utan det sista myntet är här uppe, längst uppe på den här miniväderkvarnen. Och så är det en blå fågel som flyger runt här. Så vi tar bara spruta på den och så försöker vi få vårt sista blåa mynt. Kom igen, och där nere flyger det, så vi går ner och hämtar det. Och där har vi vår sista blåa mynt. Men nu kommer det en speed up för 100 coins. Så jag säger hej då här, så kommer ni, om ni vill se 100 coins så får ni fortsätta kolla. Men tack så mycket för detta avsnittet, så syns vi i nästa avsnitt. Så ha det gött, hej då! Thank you.